Tycker du pimpelfisk efter lake verkar spännande? Och vill du veta vilka prylar du behöver? Eller få lite tips och inspiration om du redan är en lakpimplare? Ja, då är det bara att hänga med här. Del 3. Övrig utrustning. Utöver prylarna för själva fisket, som jag beskrivit i del 1 och del 2, så behövs förstås lite mer grejer för att det ska bli en lyckad fisketur. Det kan bli riktigt, riktigt, riktigt kallt när du är ute och pimplar lake. Så det gäller att ha varma kläder. Gärna flera lager. Och helst en flytoverall om du ska ut på osäkra isar. På fötterna. Powerboots. Det är min favorit. Och dubbar behövs när du ska ut på hala isar. Slippa slå en rejäl vurpa. Det finns lite olika modeller. Det här är en av de bättre. Utan hål i isen blir det förstås ingen fiske. Så en välslipad isborr med en diameter på minst 150 mm behövs. En isskopa kan också vara bra för att rensa hålen från ishörjan. Ta gärna med dig en spark också om du har möjlighet. Eller en pulka att dra dina grejer i. Givetvis beroende på hur is- och snöförhållandena ser ut för tillfället. Lakpimpling är nästan alltid ett nattfiske och du behöver något att lysa upp tillvaron med om du ska kunna bedriva ett fungerande fiske. En pannlampa är en perfekt lösning då du får båda händerna fria för det du behöver pyssla med. Och jag har alltid en extra pannlampa med och reservbatterier för att vara på den säkra sidan. Det blir väldigt mörkt utan lampa. Det finns en del andra bra prylar som kan behövas under fisket. Som sax eller kniv för dina beten. Men också grejer för att ta hand om fisken du får upp. Som kroklossare, käftöppnare, avkrokningsmatta. Eller något annat vettigt att lägga fisken på för att undvika att den får frysskador. Ett måttband. En vågpåse. En elektronisk våg. Två backupvågar. Utifall elektroniken skulle krångla lite. Det händer faktiskt att det kan bli så kallt att elvågarna visar fel. Därför har de här gamla Super Samson-vågarna. Liksom något att avliva fisk med och förvara fisk i om du vill ta med dig någon lake hem till spisen. Du behöver också något bra att sitta på när du fiskar. Att stå och fiska funkar kanske under en kortare tur. Men en pimpelskrylla eller ryggsäckstol gör fiskepasset bra mycket behagligare. Plus att du får mycket bättre koll på ditt pimplande. För din säkerhet så ska självklart isdubbarna hänga runt halsen. Och undvik att ge dig ut ensam. Speciellt på isar som du inte har full koll på. En livlina är också en billig livförsäkring. Mobiltelefonen ska givetvis vara med. Välladdad och helst i vattentätt fodral. Dels för att kunna kontakta yttervärlden om något händer, men också för att du givetvis vill ta några bilder på din storlake. En annan bra att ha-grej kan vara en handhållen GPS, där du kan spara dina hotspots för att kunna hitta tillbaka till dem nästa gång. Något mer? Ja, en handduk kan vara riktigt bra. Blöta händer och minusgrader är inte mysigt. Ett hett tips när du har kladdat med lakar och beten och allt. Ta med en handduk. Sist, men absolut inte minst viktigt. Glöm inte att ta med dig något varmt att dricka. En termos med kaffe, te, choklad eller buljong. Det gör underverk när man börjar känna sig ruggig. Ja, sådär. Då har du full koll på alla prylar du kan tänkas behöva för att lyckas med lakpimplingen. Vill du ha mer tips på hur man fiskar och hur man tänker? Då kan du kolla där. Tack för att du har tittat.